Varmt välkomna till Svenska kyrkan Hässelby. Denna webbgudstjänst spelas in under coronapandemin våren 2020, då vi inte kan träffas och fira gudstjänst som vanligt. Dagens kollekt är en stiftskollekt och går till Stockholms kyrkosångsförbund. Det här är fjärde söndagen i påsktiden. Vi tänder barnens ljus och ber. Gud, du som är kärlek och glädje i vårt liv. Vi ber för alla barn i Hässelby och i hela världen. Du känner och älskar oss alla. Låt alla små och stora få vad de behöver. Mat, kläder och ett hem att bo i. Och trösta alla som gråter och hjälp alla som är sjuka. I Jesu namn. Amen. Gud, hjälp oss leva. Hjälp oss finna nya vägar att bry oss om varandra, istället för att låta oron och rädslans grepp få ta över och bryta ner våra tankar och känslor. Skydda och läk din värld och din mänsklighet, Gud. Tack för alla som vårdar andra och som kämpar för livets fortsatta existens. Gud, ge alla något att leva för, att hoppas på och att tro på. Låt oss som är dina lärjungar och arbetar för din kyrka i vårt liv ständigt visa på dina vägar som leder till ett liv i tro och i tillförsikt. Herre, bevara och beskydda oss var och en och omfamna oss på ett sätt som du vet att vi behöver just nu. Amen. Jag läser ur Johannes evangeliet kapitel 13, verserna 31-35. När Judas hade gått sade Jesus: Nu har människosonen förhärligats och Gud har förhärligats i honom.
Är nu Gud förhärligad i honom, ska Gud också förhärliga honom i sig. Och han ska snart förhärliga honom. Ännu en kort tid är jag hos er, mina barn. Ni kommer att söka efter mig. Och jag säger nu till er vad jag sade till judarna. Dit jag går kan ni inte komma. Ett nytt bud ger jag er. Att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er ska också ni älska varandra. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar om ni visar varandra kärlek. Ni kommer att söka efter mig, säger Jesus. Söka. Sökare, det är vi allihop. Vi söker efter kontakt. Vi söker efter ansikten. Vi söker efter ögon. Vi söker efter bekräftelse på att vi finns till och inte är ensamma. Sökare är vi allihop hela livet. Och Jesus ger oss detta nya bud. Att vi ska älska varandra. Vi ska söka varandra. Vi ska söka upp varandra. Vi ska leta efter varandra och älska varandra. Vi ska ringa till varandra. Hej, det var inget särskilt. Jag ville bara säga hej. Vi ska gå med matkassar till varandra. Både med kaffe och mjölk och pizza. Och med andlig spis. Ett hej, en hälsning, en vinkning. En sång nedanför en balkong. Ja, dit Jesus går, dit kan vi inte komma, säger han. Men vi kan komma till varandra och älska varandra. Och det är det som är gudomligt. Det är det som är förklarat och förhärligat. Upphöjt till gudomlighet att vi är människor som kan och ska älska varandra. Korsfäst, död och begraven, nedstigen till den
Ta så emot Guds välsignelse och ge den gärna vidare till dem ni möter på alla olika sätt som just ni kan. För Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.